kraftrik balsam strömmat fram ur en krossad kruka och dess vällukt hälsosam botat alla sjuka. Man åkallat den man nyss stenat grymt och mördat och med sant andäktig kyss man hans fotspår vördat. Du martyr, så stor och from, bed till Herran för oss, så att efter död och dom saliga han gör oss. Bevittna här av Gud var Olof Skötkonung döpas till den sanna läran. I tusentalets början ärkebiskop Sigfrid lämnat England med sin kaplan Eskil. Deras mission var att kristna Svitjods hedningar. Detta berättat av biskop Brynolfs sång. Ja, Olof Skötkonung skall med spiran och svärdet enas sfear i kristendom. Svitjod, nu inga andra gudar hava framför Herren. Det var inte det första, heller ej sista, som denna mission taga. Källorna berätta om missionärer som Ansgar, Botvid, David och Stefan som spred läran om kristendom i Svitjod, svearnas rike. I skrift över Knut den Helige skriver munken Eilnot i Danmark år 1120 några rader om biskop Eskil i Tuna vid Fors. Ett första vittne om Eskils existens. Men det är Johanniterorden som kommer att skapa legenden Sankt Eskil. Platsen där vi johannitermunkar stannat vid har en kyrka, där i ett helgon begravts. Här skall vi bygga ett kloster. Vid tiden för Sigfrids och Eskils kommande till Svitjod var Europa redan i kristendom, och så även Svitjod söder om Nordanskog. Men de gamla asagudarna levde kvar på många olika sätt, och det var med risk att skynda för att omvända alla. Många av de missionärer som kom till Svitjod ska enligt legenderna blivit dräpt och lidit martyrdöden, men i minnet helgon förklarade. Genomtänkt var kompromisserna många. Sök konungar och lärde för att sprida läran. Bygg våra helgedomar på deras och använd deras vilja till vår fördel i predikan. Bygg våra kyrkor i deras offerlundar. En saga är om samkungarna Inge och Hallsten som i tusentalets slut låtit sig döpas till kristendomen. Påven Gregorius den VII sände brev med direktiv för de båda kungarna skulle pålägga befolkningen tionde och administrera kyrkliga ärenden. Extra viktigt var att kristna svionerna ovan skogarna i Tiveden som hårdnackat hållit kvar sin asatro. Detta förargade befolkningen där som fördrev sina kungar och valde sig en ny. Enligt sägnen blev det kung Blodsven som i tre år behöll de gamla asagudarna och templen för dess dyrkan. Kung Inge skall då ha bränt Blodsven inne och återtagit makten för att fortsätta den kristna mission. Ah!
Det är så bakgrund legenden om Eskil uppstod. 60 år mellan det att biskop Sigfrid och Eskil kom till Svitjod och att samkungarna Inge och Hallsten lät sig döpas. Historien i tid blandats ihop som samtid. När ärkebiskop Sigfrid och Eskil komma i början på 1000-talet är missionen fokuserad på hedningarna norr om Tiveden och Kolmården. Eskil styr upp för Närja å till Tuna by vid Fors. Inom kort uppstår här ett biskopssäte med gård och kyrka. Befolkningen är troligen delvis omvända till den kristna läran. Här bindas de två historierna samman. Biskop Eskil får via sändebud att kung Blodssven ska utföra ett hedniskt blot i Strängnäs och dit sig bege. Legenden berättar att Eskil släcka offerelden och fick betala med martyrdöden för sten och hugg. Biskop Eskil sig en egen begravningskyrka fick i Tuna. En fortsatt historia för Eskil bliva. I Vallentuna-kalendariet år 1198 dödsdagen skrivas som den 11 juni och festdag den 6 oktober då martyrens ben lades i skrin. Biskopssätet i Tuna levde kvar, men blev med tiden genom dynastikrig och politik undanröjt. Tuna kyrka med ett skrin av Eskils reliker i gåva gavs av Strängnäs biskop Wilhelm till johannitermunkar som till orten kommit nära år 1170. Johanniterna i Tuna såg ett kloster byggde jämte sin kyrka. Det åt Johannes döparen var det helgade och sjuka jämte fattiga söka sig vård hos dem. Med tiden klostret mången egendom har genom donation och givmildhet. I århundraden relikerna spreds över land och rike och vallfärdsort här blev. Påven Gregorius den nionde år 1231 till prion i Tuna kloster skriva. Hospitalis Iersu Limitani Indacia Enami Esclisiam Beati Eskeli Martiris et Pontificis de Tuna Mecum Agris Pasquis Silvis Piscationibus et Alis Pertitis Suis. I brev johanniterna kallade sin plats Eskils Tuna.
och sprida historier om sin martyr. Eskil aldrig kanoniserad blev, men helgon likväl han var. I saga berättas om källan som uppstod när lik Eskil bars från Strängnäs och om dimman som föll vid Tuna där kyrkan blev byggd. Pilgrimer från världen sagorna hörde och vände mot Eskils Tuna. Många historier om Sankt Eskil blev förtällda. En legend här blev till och helgat vare hans namn.